Vad bra att jag målade helt vitt här för 3 veckor sedan. Jag tycker då är det en bra grund. Alltså det är ganska nice att ha sängen mitt i rummet också. Det kanske är det nya. Kommer man så nära och bra tvn. Här är min salvia. För att få ut negativ energi härifrån. Okej. Kör vi. Så jag skulle ringa Jakob Arnold för att visa hur fint det blir här. Vad händer Jakob? Det är lite sportskönt att börja gråta när jag inte kom med och måla. Så kan det vara. Kolla, titta, jag ser på mig själv. Jag ser dig genom en kamera. Wow. Men vad tror du? Tror du det blir fint? Men inte den väggen att måla, va? Jo, den väggen målar jag. Ser du inte det? Den där. Vad är din säng? Den står här i mitten. Sluta med att de målat sängen. Lila säng är nice. Det var ganska soft att ha den så här nära tvn. Eller så har du den sängen ute i hallen. Ja, eller så kastar jag ut sängen bara. Genom fönstret? Yes. Ja, och så ställer du ett badkar på. Exakt, och så ställer jag taket på sovrummet. Taket i sovrummet. Sängen på taket. Och taket i sovrummet. Terrassen, och så tar du ner terrassen till sängen. Eller till sovrummet. Det har någonting. Mindfuck. Det är mindfuck, men du, jag gör så här, jag fortsätter måla. Så kan ju du trösta vår son som är ledsen. Okej. Puss, jag hör att han, ja puss. Alltså jag skulle bara liksom göra Arnold glad och bara, kolla vad fint, vad gör ni för någonting? Jag saknar dig. Han bara, hur kan du måla utan mig? Ej, så typ såg han mig. Jaha, nu har jag tröttnat. Men om jag ställer in sängen så syns ju inte det sista. Jag kanske ska skita och måla det där. Så. Jag håller på att packa. Jag ska alltså bort själv i mindre än ett dygn och ändå så blir det en resväska. Alltså det finns ju mer än en anledning till att jag inte liksom vågar göra saker själv. Och det är ju för det första så är jag rädd för att liksom bli uttråkad, rädd för att typ missa roliga saker hemma. Men också så är jag ju lite rädd för att kampa, för att jag tror alltid att jag ska bli mördad i skogen. Ta i trä. Det kommer inte vara lätt att ta sig ut därifrån. Beroende på vilken bil jag får i för sig. Men det kan bli tight, hörni. Nu blir jag sådär. Nu vet du så att jag var rädd för att bli mördad i skogen. Alltså rädd för att lämna bilar i parkeringsgarage mitt i nätterna. Där har vi en till stor skräck jag har. Hur känns det som att vi pratar mycket om vad jag är rädd för idag? Det är något creepy. Jag tror jag har sett för många bäck. Tänk om du står där fram nu. Om du försöker mörda mig så har jag kameran med mig. Jesus. Wow. Ja, jag vet att jag är nära. Alltså om det är någonting jag har lärt mig så är det ju att man ska vara självsäker när man kör bil. Nu har jag 3 timmar framför mig, så att vad kul att jag får liksom spendera lördagen med det jag gillar bäst. Köra bil, lyssna på musik, snacka med er. Yay. Nej, nej, nej. Nej. Hallå. Släpp ut mig. Hallå. Så ja. Kall paus. Jag vill köpa kaffe. Orkar jag. Jag gör det. Hörrni, stödkorvar. Finns det något bättre? Nej. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can guess. Så vi befinner oss i Söderköping. Och eftersom att jag måste låsa dörren nu så blir det en paus i pratandet. För jag kan inte göra 2 saker samtidigt. Så, nej men jag ska ju alltså halvt kampa ikväll. Halvt. Det är glamping skulle jag säga. Jag ska bo på en flotte. Fast det är ett litet hus typ. Men det lär ju inte finnas en restaurang i närheten. Så jag tänker att jag måste handla för nödigheter. Så nu befinner vi oss i Hemköp i Söderköping. Och det är här det händer, hörni. Det här jag ska handla kvällens middag. Hörrni, då ska jag och Klara
natten. Nej men alltså jag tänkte först här, jag åker in till stan och äter middag, sen bara nej alltså jag åker ut på det här äventyret för att komma bort. Då känns det ju helt idiotiskt att åka någonstans för att sen behöva åka någon annanstans. Alltså nu åker jag och sen så bara är jag där. Punkt slut. Alltså jag kommer på, nu har jag ens sagt vart jag ska någonstans. Alltså jag skrev till en tjej som jag följer på Instagram, Amalia, för typ 2 år sedan, något sånt. För att hon hade ju tält som jag ville hyra, så jag hyrde ju tältet. Och nu fick jag ett infall igen. Den resan dit var ju bland det bästa jag gjort. Passa chill in i skogen, ta lugnt. Och nu har hon fixat en flotte man kan bo på. Och det är den jag har hyrt idag. För det första, vi blev ju jättebra kompisar när jag hyrde tältet. Så att det känns ju skitkul nu att så här, träffa henne och hennes kille. Och att jag ska ha me time. Hur vackert är det? Destinationen till höger. Där. Halloj! Halloj, var är du? Var är jag? Var ska jag? Är du utanför? Ja, jag är utanför. Eller jag trodde det står destinationen till höger. Det står en liten fyrhjuling här. Ja, det är där. Jag kommer rätt. Ah, perfekt. Puss. Ja. Hallå! Bor ni här nu? Part-time house, part-time bus. Men gud vad trevligt. Okej, hon ska alltså visa mig vägen. Fan vad cool hon ser ut. Med mina nya vita sneakers då. Alltså, det är lugnt. Vad frågan är om vi inte ska köra upp den här bilen. Bilen, har jag en drönare precis? Nej, kör du drönare nu? Nej, det är roligt. Nice, ah, vad kul. Alltså hur vackert, jag orkar inte. Men alltså kan vi ta en kram eller? Ja. Alltså äntligen. Men äntligen. Alltså jag har ju drömt om den här, vad kallar man det? Flotten. Ja, flotten. Jag säger flotten. Bor ni grannar med mig eller? Ja, alltså vi bor ju... Vi bor i husvagnen. Bussen där uppe. Bussen, ja. Men vi har också det där huset som jag kommer springandes ifrån nu under vintern. Men ska vi börja med att gå och kolla? Eller det vad gör vi? Det kan vi göra. Vi kör upp. Jag älskar lilla vloggkameran. Kolla, där ska jag sova i natt. Wow. Det är ditt nya boende. Nej men alltså. Wow! Nej. Kolla, här ska jag liksom sova i natt. Nej men det här är så mysigt, jag dör. Okej, så där är vi på promenad, jag är extremt kissnörd. Det finns toalett på flotten men jag får låna lyxtoan. Det här blir premiärkissen. Vadå, den har aldrig kissats på? Den har aldrig kissats i. Jag borde ju... Kissar man på eller i? Jag hoppas att jag prickar i. Men jag ska inviga ettan i alla fall. Så. Wow, vilken grej. Vi ses snart då. Det är ganska ful utvändigt, vi måste fixa det. Ja, men... nej. Ja. Kan måla rosa här inne. Lila, som är ditt sovrum. Ja. Hon såg mig måla i morse. Amalia, jag är redan så lycklig över att jag kom hit. Det var värt 3 timmars bil. Ja, det blir toapapper. Så. Jag klarar det. Det lät som att det var en fors bara. Ja. Annars var det bra. Hörde du allt? Ja. Vi befinner oss alltså typ vid Valdemarsvik va? Ja. Inte för att jag har någon aning om vart det är. Jag såg på en skylt när jag körde förbi. Valdemarsvik är den närmaste staden. Så i sommar kommer man kunna glampa här. Ja, det är jättefint. Också det finns inga sådana här platser i Mellansverige. Perfekt. Det finns liksom i söder, på Gotland, i norr. Men inte i Mellansverige. Perfekt. Och också inte något sånt här mysigt. Så som det kommer att bli. Just det, här bor ju ni. Här bor vi. Kolla in. Snabbt titt så här. Absolut. Kolla. Vilket liv ni har alltså. Wow. Robin börjar tröttna. Ja, lite. Men gud, du måste se det bästa med hela byn här. Alltså det är så roligt för varenda gång jag hälsar på er. Så känner jag så här. Jag borde också leva så här. Ja, tur att vi har en bil som du kan ta. Ja, frågan är om jag ska låna er en gamla bil och överraska Arnold. Och så åker vi till Kolmården på hans födelsedag. Han var ju dock inte jätteimponerad sist. Var han inte det? Ja, för mamma. Han älskade tältet. Bor de här? Ja, ja. Bor ni här?
Vart sover ni? Nej, bara ni provar så kommer han att vara imponerad. Men ja, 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 ja. Du har byggt en balkong. Jag har byggt en balkong. Har du byggt en balkong? Jag älskar det här. Jag älskar att ta upp med äran försöker om du gör det. Wow. Så. Jag känner redan nu att det här var det bästa beslutet jag har tagit på väldigt, väldigt länge. Alltså, efter allt som har hänt senaste veckan i världen. Alltså jag har känt mig så jäkla nere och bara trött. Och bara behövt komma iväg lite. Och vara med mig själv. Så nu ska jag alltså sätta mig och plugga lite manus för partitempen. Jättetaggad. Sen ska jag typ meditera. Chilla. Kolla ut. Jag ska grilla korv. Eller jag ska steka korv i en panna. Jag vet inte. Jag har inte riktigt funderat ut hur jag ska läsa middagen än. Men vi tar det snart. Jag måste köpa en sån här flotte. Det är givet. Just det. Vi var ju inne i studion precis häromdagen. Jag klipper in en liten. Jag sitter här som är partitempen manusen. Så nu är vi i studion. Oj. Är det någon som är kamerasjuk? Oj. Så vi befinner oss alltså i studion på We Are Era. Och det är här min YouTube-kanal ligger. Och de har varit så snälla så att jag får låna studion för alla partiledarintervjuerna. Vi har precis kommit på. Dan, är du kamerasjuk? Nej. Så du bara var det ur fokus. Ah. Nej men alltså. Det kommer se ut som mitt vardagsrum hemma. Men det roligaste är att jag kommit på att det blir ingen challenge i år. Utan istället för att de gjorde challenges som förra året, klipp in en liten snutt. Och det är inte något roligt. Det går inget bra det här. Ja men det där är ju gnällbälte. Ja, det... Du har valt att du gärna vill busringa. Mm. Är det någonting du brukar hålla på med? Nej. Du ska prata med han Gustav Fridolin. Ja. Vet du vem det är? Rösta. Rösta på Socialdemokraterna. Så kommer de att få tävla mot varandra. Alltså vi kommer ta reda på vilken partiledare som är mest snabbtänkt. Det blir lite så här, vilken partiledare som är mest snabbtänkt och street smart. Jag är riktigt taggad på att se det här. Och sen är jag superglad också för att 8 stycken utav er, kanske er som kollar, har ju fått ställa varsin fråga till våra partiledare. Så det ska bli jättekul. Alltså jag känner verkligen att jag gör det här 2.0 nu. Här ligger jag liksom, ute på en flotte och skriver manus och pluggar. Jag har insett att jag nog inte orkar grilla korv. Jag ligger och äter ostmackor liksom. Man får liksom erkänna att man inte pallar så mycket. Vet du vad? Jag tror faktiskt att jag kommer säga godnatt här nu. Jag ska kolla på Inventing Anna och bara chilla ner. Det känns som att klockan är mitt i natten för att det är så mörkt. Men det är ju så mörkt för att vi är mitt ute ingenstans och det inte finns några lampor för vi är inte i en stad. Och jag kommer inte ens träffa gardinerna här i natt utan jag kommer faktiskt sova så här och vakna när solen går upp som jag gör i Sydafrika. Så, så gott. Vi ses inom kort. För er blir en sekund. För mig hoppas jag att det blir en mysig natt. Alltså för det första är jag bara så himla glad över att jag faktiskt kan sträcka på mig. För det kunde inte jag göra för några veckor sedan. För andra, kolla här. Wow, vad jag har sovit gott. Men kolla här, jag hade ju tänkt ta ett morgondopp. Jag hade tänkt, alltså tanken slog mig. Jag var inte liksom så här, jag ska. Men tanken har funnits. Den tanken är bortsprovad. Det är alltså, ligger is nu. Sen är jag sov i typ så 18 grader och nu så bara känner jag såhär, det är lite för kallt för att gå upp så jag har hyrt upp värmen till 22. Jag känner såhär, jag kommer inte gå ur sängen först det är 22 grader här inne. Eller förrän Amalia kommer ner med min frukostbricka. Alltså hur mysigt är det? Just det, ifall att när vi bokar det här stället eller något tält som de hyr ut så länkar jag ner det här i beskrivningen. Jag kommer innan jag åker härifrån idag att boka upp typ 3 helger till innan den här säsongen är slut. Ska vi se vad som händer här ute? Jag tror att jag hör en drönare. Hör jag en drönare eller? Där, jag bara krävs ett tränat öra för att höra det där. Men förlåt, men stopp. Men kan vi ta in hur mysigt det här är förresten? Alltså jag bara, där kommer hon. God morgon. Men alltså, wow.
Alltså, förstår ni vilken lyx, eller? Lite smör i en fin burk. Lite apelsinjuice. Viktigast av allt, kaffe. Kolla här. Alltså vad onödigt att jag köpte en massa frukost, men... kolla. Avokado, apelsin, ost och paprika. Men alltså, skämtar hon eller? Livet är komplett. Hur ni fattar ni att jag till och med tycker att livet är komplett singel. Och utan mitt älskade barn. Det är för att jag vet att båda finns där och väntar på mig någonstans. Så. Då är det dags för mig att lämna. Kolla, här är adjö-kommittén. Avvinkarna. Ja. Och så lämnar jag korvorna för jag hinner inte grilla. Jag måste hem. Med min rullväska. Hej då Molly och tack så mycket. Vi ses snart. Ja, nu drar jag. Så min recension är att jag känner mig jätteavkopplad. Jag sov som en liten bebis. Men det är fortfarande oklart det där med att sova som en bebis. Jag sov väldigt, väldigt bra och det brukar inte en bebis göra. Och jag sov längre än vad jag brukar. Men alltså, skulle jag fria till någon så skulle jag göra det här. Där har ni mitt tips för i sommar. Så om ni inte är fullt hunnig och ni funderar på att fria till någon så gör det här. You will not be disappointed. Jag säger det. Disappointment. You will not be disappointed. Jag kan säga att det här... Det finns ingen människa som skulle säga nej här. Trust me.